Så välkomna till ett litet prat om det märke vi har sålt längst, tror jag. Förutom transparentkablarna då. Vienna Acoustics, Österrike, Wien. En familj som driver en högtalartillverkning. Familjen Gansterer. VD:n heter Maria Gansterer. Hon är känd för att vara det stora morotshåret på alla mässor ute i världen. Hennes brorsa, han heter Peter Gansterer. Det är han som konstruerar de här produkterna. Extremt noggrann. Man tappar tålamodet när man väntar på nästa modell. Men det struntar han i. Det ska bli perfekt. Annars så kommer inte modellen. Och när den väl kommer så hade nog Peter rätt ändå. Deras modellserie börjar med en liten högtalare som heter Hayden. Kostar ungefär 38-40 000 någonting. Det är en liten fin bokhyllegtalare. Nästa i serien heter Mozart. Det är den svarta här. Den finns i 2 varianter. En som heter Satin. Och det är det här lite enklare färgen då. Den kostar 59 000 paret. Och vill man ha de riktiga faneren som den här Beethoven Baby här, så finns det några att välja på och då kostar den 10 000 till, alltså 69 000. Och för demobruk i en butik så har vi naturligtvis köpt in en enklare då, Satin. Och så får man tänka sig om man vill lägga på 10 000 för någon vacker faner. Vi har gjort lite lyssningsprov här efter att den här kom och den ser inte mycket ut för världen. Idag är det ju mode att högtalare ska se ut som en JBL på 70-talet. Eller någon gammal amerikansk kylskåp med stativ under. En fyrkantig stor bulle med en 15-tummare framåt. Den här nätta fina historien ger väldigt mycket mer bas än man tror. Den ger all dynamik du kan tänka dig i ett rum på 20-30 kvadratmeter. Högtalarna är byggd i Österrike eller i norra Italien eller i Polen eller var kabinetten är byggda, det har ändrat sig lite över åren, men det är alltid Europa. Det är aldrig Kina-lådor som kommer fraktade. Elementen gör själva elementmaterialet och själva, vad heter det? Membran. Tack Kimi. Gör Vienna själva. Sen fraktat det till Tyskland. Förr var det Eaton som gifte ihop det med magneter och korgar och lite sånt. Och så fraktas det tillbaka till Österrike igen. Och sätts in. De ser lite roliga ut. Båda de här. Den här ser ut som en klar plasthistoria. Och det är väl vad det är egentligen. Vi brukar kalla det för polymer för det låter lite tjusigare. Vilket är vad det är. Här har de lyssnat fram vad som fungerar. De har också någon form av patent på hur man understödjer baksidan av en sån här yta utan att den blir dels för tung eller för mjuk. Beethoven Baby, storebror, 99 000 kronor paret. Har väldigt märkliga element. Men de fungerar kanonbra. Ger mer dynamik, ger mer tryck än de här lite äldre polymerhistorierna. 99 000 kostar Beethoven Baby och det är en fullvuxen högtalare. Det behöver man inte fundera på rum och så vidare. Den ger ett helt enormt bassvar i förhållande till sin storlek. Byggkvalitet. Vi har inget som har bättre byggkvalitet i butiken. Oavsett märke. Så är det faktiskt. Det är extremt tajt, extremt fint och extremt samma över varje produkt som kommer. De har en tillverkning som fungerar.
Vad kan man mer säga om Vienna Acoustics? Ja, namnet visar ju att kanske, alltså de heter Mozart och Beethoven och Liszt och så vidare. Och då kan man ju tänka sig, som en del kunder säger, ja, klarar de bara att spela klassisk musik? Och då brukar jag le en smula och så säga så att ja, om du jämför med Norah Jones eller någonting annat så är det är ju barnlek att spela, eller Yellow eller någonting annat. Att få 100 personer i en orkester, en klassisk musik, och lira ordentligt, det är svårt på riktigt. Och klarar den det så är det andra en lätt match. Man tänker ofta lite baklänges. Klangkaraktär, det har ju alla högtalare. Hi-Fi Konsult brukar ju alltid rekommendera att klangkaraktären ska vara neutral. Det är inspelningen man vill lyssna på, inte en massa färgande prylar, va? Inget såsigt rörljud, för det blir du jättetrött på efter 3 månader. Så är liksom kärleken slut där. Men alla högtalare har naturligtvis en klang. Och man ska inte prata illa om andra märken, men det finns ju märken som hatar bas. En del danskar till exempel. Men de har en jättefin diskant. Och så saknas det lite bas. Så i mina öron blir det bara jobbigt att lyssna på. Tar du en Canton från 90-talet så var ju det ganska påstridigt och elektriskt i ljudet på något vis. Det som vi gillar här i butiken, det är ju 1 QLN och 2 Vienna Acoustics och 3 någonting som låter som de 2. Det vill säga, musiken är aldrig in your face, utan den ska leva framför dig. Diskanten ska inte vara det som man står och lyssnar på hela tiden. Alla Vienna har en ganska mjuk och vacker diskant. Så klangkaraktären är en smula avrullad. Vilket de flesta gillar.